4-3 hemma mot Frölunda, Dennis. En bra insats från er sida, eller hur? Ja, i alla fall andra perioden. Men sen när vi får utdelning också. Jag tycker vi spelar bra i tredje också fram till, till vi gör 4-1. Känslan i tredje var väl att de trodde inte riktigt på det. Och sen så kändes de inte så farliga. Och då slappnade vi av och sen så smalde det två gånger. Blir det nervöst när de gör två så snabba mål? Ja, lite blir det väl. Man börjar väl tänka att man inte vill ha någon overtime. Men det är väl bara att ta sig i kragen liksom egentligen. Vi satt oss i sitsen själv och speciellt jag var mitt mål tredje. Så att det var bara att gå ut och kriga. Om vi går tillbaka till den andra perioden, tre riktigt snabba mål. Vad stämmer i spelet under de minuterna tycker du? Ja, det är ju svårt att säga. Jag har inte knappt sett hur målen ledde fram till dem. Men vi gör ju liksom samma saker hela tiden och till slut så tröttnar de och slänger iväg en dålig puck och då hugger vi på det. I morse i Grundtvitt Gaming sa du att din form var på uppåtgående. Du ligger bakom två mål idag. Hur kändes det ut på egen hand? Kast i första. Sen fick jag väl med en tankeställare i andra. När jag förlorade någon närkamp. Sen kom vi upp efter det hela vår line. Liksom. Så att, sen efter det kändes det bra. Vad ser du på passningen till Brisets 2-1 mål? Jag ser väl bara Leon egentligen och försöker få den till hand och få målvakten att förflytta sig för att det blir mycket enklare i mål. Och ditt eget mål då? Iskall där framför Rubin? Ja, jag har inte så jävla bra skott så jag får gå runt stället. Färjestad på lördag, hur landar man om så här efter den matchen? Det är ju tätt mellan matcherna. Ja, men det vet vi om också. Det har vi har varit så en längre tid nu. Så att, det blir mysigt med lite buss imorgon. Och sen så kör vi bara. Perfekt.